Három, négy, kapott! Három, négy, kapott! Ha ha ha!
No, but if you were in. Hej då, coach! Kjell, ser du god talong där uppe? Fan vad jag fan. Att man med lite med doktor har jag gjort. Bara fick. Ja, vad gick det? Jag har jag nej en gång till. Du har. Så god. Min den kitta. Sì, a giocare quella. Lì, visto lì. Okay. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.